25-30, pass upp trångt, vänster 2. Ska igenom säkra där. I honom och höger trångt. 10. Fem, fyra, tre, två, ett. Start höger 5.30. Pass upp trångt vänster 2. I hårnål höger. Trångt genom bom. Till grus. 60. Vänster 3 minus. Extra, extra lång. 200. Chikan, håll höger, asfalt, till vänster 2 minus, vänster 2 minus, till grus, nyper 1, nyper 1, trångt, 200, höger 2 minus, extra lång, 2 minus, hinder inner, höger 2 minus, extra lång, hinder inner, 2 minus, extra lång, hinder inner, omgående vänster 1, pass upp trångt på asfalt, vänster 1 är trångt asfalt, 30, grus och öppen vänster 1, hinder inner, till vänster 3, extra lång, pass upp, asfalt och omgående hårnål höger och grus, asfalt och omgående hårnål höger här och grus upp till höger 2 över krön, upp 80, höger 3 minus, nyper över krön, pass upp sten inner, asfalt och chikanhåll vänster, chikanhåll vänster till mål. Ja, och fan, hade jag visst att chikanen var öppen. Ja, det kunde han ju. Kunde man ju skrev? Ja. Det var dumt. Ja, det var väldigt halkigt, tycker jag. Hallå. Hallå.